Hallå och välkomna tillbaka till Ingen kommer undan. Idag så har vi... Det är namnet på skiten. Och idag har vi... Hedvig! Ja! Jag är skittaggad på det här. Jag är jättenervös. Ja. Jätte. Måste jag grillas nu då? Vad har du förväntat dig, tror du? Jag vet ju vad jag får mest för kommentarer. Mm. Det är att jag är catfish, overrated. Catfish? Är du... Eller alltså så här brun. Alltså för... Aha. Ja. Okej. Okay. Så jag antar att det kommer frågor om det. Vi får se. Du har ju fått lite fördomar och sånt. Mm. Och den första som är, alltså det är ingen fråga, det är väl mer en fördom. Är hon så uppmärksamhetskåt som det ser ut? Nej. Varför tror folk, alltså, men, som det ser ut? Folk känner inte mig, för jag lägger ju inte ut någonting om mig själv. Nej, nej. Alltså jag tror inte att folk vet någonting om mig. Så folk har väl fördomar för att jag lägger ut videos lättklätt eller något. Men jag är inte jo, eller va? Alla är ju lite uppmärksamhetskåta. Men alltså nej, inte på nu, nej. Jag gör ju TikToks egentligen för att man känner. Och för att det är kul. Det är kul. Det är jättekul att få bra kommentarer, men alltså jag får ju... Får du mycket hat? Hälften hat, hälften kärlek. Ja, men det... jag raderar allt hat. Men ja, men det förstår jag. Ja, och det är för att jag inte... För jag hatar när jag får en hatkommentar och så har den så här 90 gilla-markeringar. Då får jag panik. Så jag raderar och filtrerar ord och massa sånt. Jag det är inte hat. Konstigt. Nej. Men får du mest hat av tjejer eller killar? Typ tjejer. Mm, det är så. Ja. Är och jag vet inte varför. Nej, men det är avundsjuka. Och det är så störigt när jag får kommentarer så här. En tjej som taggar sin tjejvän. Bara, vad är det killarna ser i henne? Mm. Och tjejen bara, alltså ingen aning. Hon är så weird. Mm. Då känner jag bara, va? Men tar du åt dig? Ja, ja. Jättemycket. Ja, det men fattar jag. Det är därför jag raderar dem. Och sen så får jag ju jättebra kommentarer också. Men du ska ju verkligen inte ta åt dig. Alltså du är ju bland de snyggaste jag sett i mitt liv. På riktigt, Hedvig, alltså från mitt hjärta. Du ska inte ta åt dig av något skit som någon skriver. För att det är fan, alltså nej, det är bara bullshit. Det som är det som får mig att så här, tänka, jag tror att jag så här, tänker, alltså jag får de tankarna om mig själv. För att jag ser så mycket kommentarer. Alltså det står överskattad, överskattad, overrated, overrated, lalalala. När jag sitter och läser, jag bara oj, alla tycker det. Då är det. Nej. Nej men alltså. Nej men jag fattar. Och det är inte kul. Alltså vad fan är folks problem? Nej jag vet inte. Det är mest, alltså det är killar, man har ju gett upp på killar sedan långt tillbaka. Mm. Killar hatar och dömer och är äckliga. Men, eller vissa killar. Men tjejer har man ju hopp för. Så jag blir mest ledsen när det är tjejer som kommenterar. Det tar typ hårdare också när en tjej skriver något än en kille. Ja. Alltså för att man vill ha deras bekräftelse. Alltså tjejerna. Mm. Mycket hellre tjejers bekräftelse. Ja. Så alltså, det tar ju 100% hårdare. Ja. Men ni är inte uppmärksamhetskåt som ni verkar tro. Skulle aldrig lägga ut TikToks på mig själv om jag inte sökte någon slags uppmärksamhet. Ni är inte galen. Här har vi en fråga som alla verkar undra. Och det är om det är någonting mellan dig och Bille. Nej. Inget alls. Nej, vi är bara vänner. Mm. Alltså vi är bara vänner. Men har ni en liksom flörtig relation? Att det är det som folk kan typ alltså, fatta? Vi träffas ju bara när vi ska göra TikToks tillsammans. Och då är det liksom typ planerat. Okay. Så det är inte som att egentligen, alltså vi är ju vänner. Men vi är ju inte alltså, nära, tycker jag. Skulle inte jag säga. Men sen, alltså, han är jättesnäll och vi klickar väl. Så det kanske inte tror. Alltså, han lägger ju armen runt och så här, jag hoppade upp så här. Och det är också lite för det skapar jättemycket reaktioner. Mm. Och det är roligt. Men det är ingenting mer än vänner mellan oss. Okay. Jag har försökt säga det, men det är ingen som lyssnar. Nej, men nu vet ni svart på vitt. Mm. Det är inget. Men är ni jämngamla? Han är 1 år yngre än mig. Jaha. Mm. Oj. Det är nog jag fick säga. Nu är det. Body count. Jag kommer inte säga, men det är inte mycket. Så det kan vara en pass. Mm. Okej. Okay. Det är inte mycket. Jag säger inte för att det är så mycket. Det är inget fel om mycket, men det är inte mycket. Jag säger, alltså anledningen till att jag inte vill säga är inte för att det är såhär 40. Mm. Utan för att det är lite, men jag kommer inte säga det. För det är lite, nej. Mm. Gud, nu blir jag nervös. Varför då? Din mamma kollar va? Hej, Hedvig, mamma! här sätter jag din dotter mot väggen. Hon skrev nu innan, lycka till. Nej men för fan! Hon kommer kolla på det här. Så det är ju kul. Men du har använt ett av dina pass då? Mm. Har du gått ut med ditt bodycount? Nej. Nej.
Visst vill man inte det? Nej, alltså jag tänker bara att jag fattar inte varför folk är så nyfikna. Nej, det känns jätteobekvämt. Ja, alltså, också faktiskt... oavsett vad man säger kommer de döma en. Ja. Alltså säger du noll då är du en jävla oskuld. Ja. Säger du typ fucking fem, där går liksom gränsen typ. Så bara jävla hora, alltså så här. Precis. Det går inte. Men det är inte mycket. Vad tycker du om att alla tycker att du är så snygg? Alltså jag blir jätteglad. Det är jätteroligt. Faktiskt, för det gick så, alltså där med TikTok, så. Kommer du ihåg när du, alltså vilken video som gick viralt? Ja. Och hur länge sedan var det? Ett och ett halvt år sedan. Okej. Okay. Typ. Så det gick verkligen snabbt, alltså det är inte som att det har jobbats uppåt, eller upp under några år, utan det var så här på ett och ett halvt år har jag kommit hit. Så därför är jag ju helt orutinerad. Mm. Alltså som, jag är inte alls bra på att diskutera priser eller så samarbeten. Om någon säger bara, vill du göra det här? Jag bara, yes! De bara, ska du inte arvode? Jag bara, ah just det. Alltså jag vet ju ingenting. Jag har aldrig varit med på YouTube, jag har aldrig... Jag är ju verkligen fortfarande så här, vad är det som händer? Mm. Men det här med att folk tycker du är snygg. Mm. Det är ju skitkul att få sådana kommentarer. Men finns det kommentarer som är så här, att du kan... Alltså har du fått typ ett DM att så här, folk är läskiga typ? Att de är så här creepy? Jo tack. Vad är de skriver? Alltså... Folk är galna. Speciellt, jag la ut en video om det här så det är inte hemligt. Men det var en video från när jag var, alltså från förut, långt ner, ett år sedan, en video. När jag hade så här beige kläder på mig. Så den videon var ju tydligen jättelätt att photoshoppa bort kläderna på. Nej. Så då spreds det en nakenbild på mig. Som inte var verklig. Den är fortfarande inte det om det är någon som... Va? Nu har folk som jag känner från Stockholm och där jag bor ringde mig och bara, hej. Dina bilder har spridits. Jag bara, vadå för bilder? Alltså jag blev typ arg. Jag bara, jag har inte skickat några bilder. De bara, jo, skicka dem till mig. Det verkligaste jag sett i hela mitt liv. Jag blev så rädd att jag fick panik, så då skrev jag till Saga. Jag bara, hjälp. Och då hittade hon en tråd på Reddit typ. Och där stod det sjuka grejer. Alltså, ska jag säga? Om du känner dig bekväm. Ja, jag känner mig bekväm, men det är så hårda ord. Ja, men det är lugnt. Det var verkligen så här bara... tänker du våldta henne? Tänker du trycka henne i doggy och massa sånt? Och jag satt där med min mobil och bara, det är inte ens en verklig liksom naken bild. Så jag blev jätterädd av att folk ligger och liksom har tankar om en bild som inte är sann. Men för fan, ja, det var jätteobehagligt. Alltså också att du är ju inte 18. Nej. Och de är ju antagligen över 18. Antagligen över 40. Ja, och det är liksom... Aj fy fan vad äckligt. Mm, det var jätteäckligt. Och det sen är så... helt sjukt. Mm. Det är mycket, alltså DM så kan ju folk typ säga, kan du snygga av mig gratis? Men what the fuck? Nej, kan du snygga av mig för pengar eller något? Och jag svarar inte, det är så här förfrågningar. Ja. Men då, det är kill, små pojkar eller gubbar. Fy fan vad vinrigt. Det är ganska konstigt. Det är sjukt alltså, jag har hört. Jag var i stan någon gång också. Då var jag med några stycken, som säkert kanske ser det här. Då var det ju alltså barn. Min lillebrorsa, alltså 12-åringar som sprang fram och bara, kom och blåa mig, och stod och skrek och bara så här, visa pattarna och massa sånt. Och jag gick där och bara, då hoppade jag in en bil och så filmade de i en bil och så la de ut den. Och då såg det ut som att jag trodde att jag var Kim Kardashian fast att så här. Men om man visste alltså, vad de hade skrikit innan då. Ja. Sånt händer mycket. Det är helt sjukt. Det är faktiskt det. Speciellt när jag började, då var jag 15. Mm. Och jag var så här, jag fick uppmärksamhet. Och alltså min mamma bara, det är gubbar. Men folk blev, ja, alltså det var jätteäckligt. Men nu har jag blivit lite äldre och insett. Då tyckte jag typ att jag, helt ärligt, jag var jätte delulu. Alltså jag trodde typ att det var kul. Det var inte det. Nej, men jag fattar. Speciellt det där med Reddit. Det är helt, fan vad äckligt. Skitäckligt. Alltså jag går gåshund. What the fuck, ew. Yes. Tjäna Hedvig pengar på sociala medier. Jag tjänar bara pengar, alltså på TikTok då. Och då är det ju mest music ads. Okej, okay. Ja just det. Mm. Det är ju typ det enda jag gör. Men du gör ju inte så mycket alltså, pratvideos eller vad man säger. Är det inget du vill? Alltså jag tycker inte om att göra dem, men de blir jätteomtyckta. Så jag blir så här, jag kanske borde, men jag orkar liksom aldrig. Nej. Och när jag ska göra det, då ska det liksom vara när jag sminkar mig för skolan. Och då hinner jag inte. Jag har gjort med småföretag när jag har pratat, så här armband. Sen har jag gjort med Lyko när jag har pratat också. Men annars är det mest music ads. Och det tycker jag om mest. För att det är ganska diskret också. Då tjänar man pengar. Tjänar du bra? Nej. Eller jo. Alltså, jo. För att jag tjänar ju pengar på i princip inte göra någonting. Egentligen, det är jättelätta pengar. Det kanske är bra egentligen för den branschen. Men jag tycker ibland, jag brukar bråka ibland. Jag vill ha mer. De bara, nej. Så jag har försökt, men det har inte gått så bra.
Men jo, jag tjänar pengar och jag är faktiskt det är jätteskönt. För jag behöver inte jobba nu med ett jobb. Men jag tror inte folk fattar hur ung du faktiskt är. Nej. Alltså jag trodde ju inte att du var 16. 17. 17 till och med. Mm. Fuck my life. Men du är född 06. Yes. Ja. Och vad fan alltså, det känns som att... Hur gammal trodde du jag var? Ja men alltså 03. Nej. Jo. Alltså du är ung och du är så... Du är skitstor på TikTok. Alltså dina visningar är ju helt sjuka. Kommentarer, likes, alltså galet. Jag såg att någon inte tyckte att jag var tillräckligt känd. Ja, men de kan dra åt helvete. Alltså jag ser ju inte mig själv som känd heller. Det är jag inte. Nej, men är det folk som känner igen dig? Ja. Ja, ja. Men, men också, jag ser inte mig heller som Nej, känd. Nej, gör man inte det. Nej, men såhär man... Jag kan ju bli såhär, vad håller folk på med om de bara... Ja. Vad är det som är fel? Just det, jag har glömt att säga. Du får 5 pass. Så vi säger att du hade valt att inte svara på de 5 första. Mm. Då försvinner de. Men sen kommer den 6:e frågan. Och du inte vill svara på den heller. Då måste du svara på någon av de 5. Okej. Okay. Jag har tagit en av mina. Ja. När tappar hon oskulden? Om du har gjort det. Jag var nybliven 15-åring. Okej. Okay. Var det konstigt att säga? Nej. Nej, nu känns det som bodycount-frågan. Men nej, det är inte konstigt. Nej. Ni blir en 5. Jag var byxmyndig. Mm. Riktigt. Så det var okej. Okay. Tar du mello? Eller hur kan det vara så brun? Mm. Det får jag höra väldigt ofta. Jag tar tanrevel i ansiktet. Kroppen är inte... Alltså jo, jag får jättemycket kommentarer. Bara, hur är så brun? Och alla bara, det är mello, det är solarium, lalala. Alltså det är fake. Men det är bra. Fake. Ja, ja. Ändå. Det ser alltså jävligt äkta ut. Ja. Det tanrevel är bättre. Det är shit. Ja. Alltså det är det bästa. Det är det bästa. Och jag brukar ta dropsen av min kompis med min kräm. Mm. Och sen smörjer in ansiktet ner lite här. Och det blir ju helt sjukt. Mm. Sen den där grejen är också jättebra. Ja. Mm. Det ser väldigt naturligt ut. Så som att du har varit utomlands. Ja. Men är du lika brun året om? Alltså, jag blir ju också väldigt blek på vintern. Men jag brukar ju dölja det. För jag trivs inte i att vara liksom... Jag kan också... Alltså om man bläddrar... Jag har också sett att folk har försökt göra exposer på hur jag ser ut. Oh. Utan allt det här. Okej. Okay. Mm. Men alltså... Och jag vet inte vad man vill definiera det som. Om jag är blek. Eller om jag bara är blek. För jag vet att folk har sagt till mig att jag inte är liksom... Alltså jag alltid är lite. Men såklart är det här fejk. Alltså ingen är väl så här brun i december. Inte har varit utomlands. Först att jag ska åka utomlands i vinter. Så jag kommer snart vara brun på riktigt. Ja. Då kan ingen hata. Nej, det skiftar nu. Ja, precis. Hur känns det att alla killar vill ha dig? Mm, alltså det där vet jag inte vad jag ska svara på. Alltså om typ, som typ, vi har redan varit inne på det lite. Det med att killar kan bli obehagliga. Ja. Alltså att det är på ett stadie där det är såhär, det här känns inte okej. Nej. Och vi har kommit fram till att det är väldigt mycket sånt. Mm. Så där har vi typ svaret på den frågan. Alltså, ja, det känns ju inte alltid jättebra. Nej, såklart. Såklart. För att killar är inte alltid så här. Det är inte kommentarerna där det står att jag är fin och vacker. Det kommer ju inte från killar. Utan det är mer de här... Damn, tagit sina vänner och bara, ej, tänk dig, ej, paschar du nu också? Alltså det är ju jätteobehagligt. Men om det är en kille jag vill ha, som vill ha mig, genom att den tycker att jag är snygg eller någonting, då är det, känns det ju jättebra. Mm. Men om du tänker på alla kommentarer och att det känns ju kul men inte bra när det blir äckligt. För det blir ofta äckligt. Jag förstår inte varför jag i början, av när jag höll på med TikTok, då blev jag, alltså jag kunde bli så här att jag började så tänka själv, bara, hur ser jag ut i andras ögon? För jag kände mig så här som att folk såg mig som att jag var största objektet. Men jag hade inte gjort någonting för att liksom, folk skulle kunna få den uppfattningen. Så jag gick runt med mina vänner och bara, hur ser jag ut? Ser jag liksom så här ut som någon som, alltså så här, jag var helt så här jättepanik. För att de enda kommentarerna jag fick och det enda folk skrev till mig var verkligen så här, jag vill se dig utan kläder. Alltså... Och det är alltså helt du sjukt. Måste också fått du måste fått väldigt mycket äckligt också. Ja, ja, men inte på den nivån. Inte? Nej, det tror jag inte. I så fall efter inte. Men... Nej, i så fall, du kanske inte har sett allt heller. Nej. Alltså jag kan ju ibland gräva lite. Mm. Och hitta liksom jättekonstiga saker som inte jag har fått upp eller någon har skickat till mig. När de skriver sådana där grejer, alltså det är ju inte lagligt.
Det är verkligen inte lagligt. Alltså, bara tänkte ju våldtäkt. Man bara, what the fuck? Vem skriver så? Och det var inte bara så att han skrev det och han fick hat, utan killarna ändå bara, ah. Fan vad vidrigt alltså. Det var faktiskt det äckligaste, men det är borta. Allt är borta. Så om det finns kvar så är det för att någon har sparat ner det. Varför pillar hon sig allting i munnen? Mm. Faktiskt när folk skriver det och kollar tillbaka så stör jag mig själv. Så jag förstår att det är lite störigt. Men jag vet inte varför jag gör det. Det är bara komplex. Men det fattar jag, för vissa grejer gör man bara. Ja. Alltså det är samma som typ när jag gör någon jävla video att jag typ rör mycket på mig. Mina axlar och grejer. Man bara, vad ska jag göra? Så alltså man bara stå. Jag vet ju vilken video de menar med mig och Saga. När vi blir såhär vaken. Ja, jag vet. Och jag bara... Det var jättestörande när jag kollade tillbaka. Men i stunden så var det inte så att jag planerade. Fingret i munnen. Utan det var ju bara något som kom. Ja. Viben. Exakt. Vad tycker Hedvig om att alla betygsätter hennes utseende på TikTok? Det är det jag sett. Inte jag heller. Nej. De kanske menar typ... Det har vi varit inne på också. Att så här... Fråga varandra, vad tycker du? Visst är hon inte det? Ja. Jag tycker inte det är kul alls. Nej. Alltså, jag kan ibland faktiskt, jag kan bli så arg. Och jag blir, alltså för såna där saker, står det om att folk eller att killar? Alla. Okej, okay, alla. Nej men jag ser oftast att det är på riktigt tjejer. Som bara, det är så. Alltså vad tycker, alltså vad? Vad ser de? Alltså nej! Och massa sånt. Och då, jag har lust att bara, men testa lägga ut en video du. Så ska vi se hur det känns. När jag kommenterar, eller någon annan bara, hur kan folk tycka att hon är snygg, hon är ful, eller hon är over it, och säger, det är så elakt, jag tycker bara det är jätteonödigt. Ja. För att om någon ger mig en komplimang, och jag blir glad, varför ska någon komma egentligen? Mm. Alltså, man är ju, det är inte konstigt, alla gör ju det. Alla gör ju det hela tiden. Men fortfarande tycker det är så skumt att man ska dra ner någon för ingenting. Alltså så här, eftersom att du har blivit så jävla stor och det finns sån avundsjuka på dig. Mm. Att när man får alla de där kommentarerna, att så här, det dåliga, tyvärr, men att det dåliga överväger bra. Ja. Alltså så här, du kanske har 1000 kommentarer om att du är jättevacker. Mm. Och sen kanske kommer att, en. Exakt, om att typ någon taggar sin kompis. Alltså det gör så jävla ont och det, alltså folk fattar. Där inte det. Nej. För så kan jag också få väldigt mycket typ såhär bara, hur fan pratar hon typ såhär, hennes röst är ju bara den värsta, och det är såhär saker man inte kan göra någonting åt. Ja. Man bara, det är inte ditt fel att du är alltså omtyckt och att du är snygg. Alltså vad fan. Jag blir så irriterad när jag ser, alltså på andras videor också. Jag blir, alltså det kanske låter som att jag inte står för girl power nu, men jag blir extra irriterad när det är tjejer. Alltså jag blir så här, hur tänker tjejer? För jag vet, jag kan gå in på vissa tjejer som har skrivit så här, vad ser folk i henne? Och då är de så här, lägger ut och bara, alltså mår dåligt själva och lägger ut så att de är ledsna. Men man bara, alla kan vara det. Och bara för att ni inte ser. Jag tycker att man ska vara snäll mot alla, för man vet inte vad de går igenom. Punkt. Och så säger folk, men jag menar, alltså det är på riktigt så. Yngsta och äldsta du kan dejta. Mitt ex är 07. Så 07 är mitt yngsta. Mm. Och äldsta, hjälp. Jag tror inte ens 05. Mm. För att min syster är 04. Just det. Så det hade blivit konstigt. Det, nu säger jag att jag sätter gräns om det är någon snygg 04 där ute. Eller 03. Men alltså det känns konstigt. Jag kommer aldrig själv sträva efter 04. Nej. Jag kommer alltid tänka att det här skulle kunna vara min systers kompis. Så 07, 05. Jag är 06. Och vad har du för, alltså det säger så här, för, alltså din drömkille. Mm. Eller tjej, det vet jag inte. Drömpartner, hur ska den se ut utseendemässigt? Om vi bara tänker ytligt. Bara? Mm. Okej. Okay. Alltså helt ärligt, längden på en kille spelar inte så mycket roll. Jag tycker bara att han ska vara längre. Mm. Och du är? 1,63 kanske. Om en kille är över 1,70. Då är det fine. På riktigt ja. Ja. Alltså jag vet att det finns jättemycket krav på att de måste vara över 1,90 och sånt, men... Alltså bara den, han är inte en centimeter längre, men några. Så längre än mig, utseendemässigt. Alltså jag gillar ju, alltså jag attraheras till alltså killar som inte är svenska. Så liksom mörka ögon, mörkt hår. Jag sa ju i någon live en gång att jag gillar mörka drag och det blev ju värsta grejen. Men mörka drag, helt ärligt. Mm. Så jag tycker tall, om, dark and handsome. Typ. Yes. Mörkare killar. Mm. Och stora läppar. Jag gillar alltså killar med så snälla ögon. Ja, rådjursögon. Ja, killar som ser ut så här tycker jag är cringe. Ja. De kanske ser ut så, de menar inget illa. Men killar som har verkligen så här jättesnälla ögon. Mm. Fräsch, alltså allmänt. Mm. Så här klippta naglar, fint hår. Då har vi det alla killar, som ni vet nu. Är ni inte det så försök inte ens. DM. Är det mycket festande och drickande för Hedvig? Jag är ju... Så om jag festar och dricker så är det alltså på hemmafester eller krök eller... Jag var utomlands i somras.
då var jag ute och festade. Men då kan jag ju det. I Sverige kan jag inte det. Men nej, alltså typ inte. Och det är jättetråkigt. Mm. För att som sagt, där jag bor, det är så dött. Alltså det är dött. Det är väl typ krök varannan helg. Men det måste också vara att det är med samma personer. Liksom. Det är samma personer varje gång. Mm. Alltså varje gång. Och jag har blivit, alltså jag har ju väl varit på några, alltså inne i Stockholm, eller inne i Stockholm, i Stockholm också. Alltså Jakan, Kalell, Sumpan. Mm. Det är inte mycket, och det är jättetråkigt. Alltså jag tycker det, för jag är 17 och då ska man ha kul. Mm. Om man vill. Men jag bor i en håla. Och grejen är också det där med hålor. Det är ju typ jag också, eller jag. Ja, lite. Ja, lite samma. Och där vet ju alla vilka alla är. Yeah. Har det varit mycket, alltså att du har märkt av att det är mycket typ skit snack om dig, eller att folk har liksom hittat på grejer om dig eller något, eller har alltså, det varit där jag bor? Mm. Nej, men där jag bor, alltså nej, för att jag är inte speciell för någon där, och det är på riktigt jätteskönt. Alltså, nu menar jag inte att jag är det för alla i hela världen, men alltså om jag skulle flyttat nu till exempel in till Solna, då kanske jag inte alls hade varit trygg, för att det hade varit så här, nya människor, folk kanske stirrar, folk kanske viskar, folk kanske säger någonting. Men där jag bor, alltså jag är inte speciell för någon. Jag är som, alltså det är ingen, nej. Om någon snackar skit om mig så är det lika mycket som de snackar om vem som helst. Utan det är samma människor, man känner alla. Det kanske blir som en trygghet. Ja, alltså något att vila tillbaka sig på. Mm. Därför jag inte valde skola i Stockholm. Mm. Det var skönt, vi har bara ett gymnasium med mig. Mm. Där jag bor. Jag är nära på att säga det hela tiden. Vilken linje går du? Sam. Okej, har du planer på att plugga vidare eller något? Först ska jag volontära. Jaha. Heter det så? Ja. Ja. Tanzania. Ja, för som sån studiehjälp typ, har jag bestämt. Inte planerat. Wow! Fattar vad kul. Ja. Jag hade också planer på volontär. Men jag ville göra för hemlösa hundar. Ja. Men jag kom fram till att alltså, så fort jag ser en hund som har det dåligt börjar jag gråta. Nej, men du så kommer det, inte, nej. Det hade jag. Och sen när du ska lämna. Nej, men det hade inte gått. Nej, det kommer typ vara lika jobbigt att lämna barn också. Ja. Nej, för fan. Såklart. Man vill, men alltså, det, nej. Ja, men jag funderar fortfarande. Jag har verkligen kollat upp allting och typ planerat och skrivit ner. Det är skitcoolt. Jag tycker du ska göra det. Ja, i 2 månader. Det är lagom också. Mm. Hur mycket har du på kortet just i detta nu? Jag kommer inte ta något free pass, men jag har inte mycket. Men jag kom på det, det är ju dina föräldrar som har ditt, alltså, sparkonto, väl? Ja, alltså du menar att jag inte är 18? Ja. Ja, exakt. Just nu har jag 2704 kronor på mitt kort. Det var enkelt svar. Ja, det går väldigt upp och ner. Jag hade typ 0 igår, alltså, men sen så går det ner upp. För jag kastar mina pengar åt alla håll. Typ som att jag bara tog Uber hit. Ja. Jätteonödigt. Tog du det från? Från skolan. Alltså hjälp, hur mycket kostar det? Typ 500. Va? 530. Vilken TikTokare har du svårt för? Nej. Nej, jag kan inte svara på det, jag vet inte ens. Du har ingen som kommer upp? Nej, alltså jag stör mig typ inte på folk. Jo, det gör jag. Varför försöker du komma undan? Men ingen så här som jag kan sitta, ingen som är så här, åh, jag kan inte se den här. Nej. Ta bort, utan i så fall är det bara så här, aha. Så vi kör free pass på den. Mm. Men det här med Bille. Alltså när ni, är det lite så här PR? Fast det är inget planerat i så fall. Det är bara mer nog från hans håll i så fall. Tror du att han tycker om dig? Nej, det tror jag verkligen inte. Alltså, han har ju aldrig av sig förutom när han har tyckt. Jag har sagt det till honom när vi har träffats, så han är såhär, ja, vi är så nära. Jag bara, nej. För du vill bara prata med mig när det handlar om TikTok. Han bara, nej. Hur mycket tar du för music ads? Jag får väl 5. Okej. Berätta någonting som ingen vet om dig. Det här tror jag inte att folk vet. Mm. Jag har aldrig alltså, nämnt, eller man har aldrig sett av min pappa på min TikTok till exempel. Mm. Mina föräldrar är skilda. Mm. Men jag, alltså, det var, nu lät det som att det hade hänt någonting med min pappa. Han lever och sånt. Men mina föräldrar är skilda. Så jag har 2 systrar som jag har visat väldigt mycket på TikTok och Instagram. Sen har jag 2 brorsor. Jaha! Mm. Och en bonusmamma och en bonuspappa och en mamma och en pappa. Ja, jäklar. Mm. Men dina syskon, ja. Är alla hel? Eller är nej, några halv? Så brorsorna är alltså min pappa och bonusmammas barn tillsammans. Okay. Så vi är bara samma pappa. Och sen är jag och mina systrar hel. Men brorsorna, är det småbröder? Mm. Ja. Och jag var 2 när mina föräldrar skilde sig. Oj! Mm. Så bebbe. Alltså det ska man vara tacksam för. Man kommer ihåg någonting. Nej, alltså jag tycker inte det är jobbigt alls. Folk tycker det är jättejobbigt med skilsmässor och jag fattar det. Men
då är jag så här, nej det är inte jobbigt. Mm. Bara, nej för du var så. Jag har tänkt flera gånger när jag har varit arg och legat i min säng på kvällen och bara läst hatkommentarer. Jag har ju flera gånger gjort en pratvideo då. Och bara, alltså, varit så här, asarg. Sen bara, nej, ska inte lägga ut det här. Men nu är det ändå skönt, för nu har jag ändå sagt det. Man kanske inte tänkte att du tog åt dig. Nej. För att du inte har sagt något. Nej, och för att jag verkligen inte alls... Alltså man jämför med jättemånga TikTokare som pratar om liksom allt med alltså sina följare. Alltså så här, idag ska jag göra det här, jag dejtar den här killen, han gjorde så här, eller jag träffar den här tjejen och la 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 la. Alltså jag har ju aldrig sagt det. Om jag har gjort en pratvideo, då är jag bara, nu säger jag den här. Så pausat, nu säger jag den här. Man vet ju inte så mycket om dig. Nej. Så därför är det jättekul att jag får vara med här. Ja, det är skitkul. Jag var på någon så här, pratade med något företag. De bara, om du vill växa så borde du liksom lära känna dina följare lite mer. Jag bara, jag är ju såhär, jag vågar inte det. Nej. För att det är på riktigt för jag bor där jag bor. Det känns som att om jag säger någonting, då hör jag, det är som att ställa sig på skolan med en mikrofon. Ja. Och bara, jag har, alltså det är jätteobekvämt tycker jag. Men det kanske ändras i framtiden. Ja. Om jag vågar prata mer. Gjorde du videor i skolan och allt? Ja. Va? Men jag var jätteobrydd. Alltså, när jag var yngre... Så var jag alltså så här till alla. Så här gick jag runt. Alltså det, nej men det var så. Alltså jag, nu är jag mycket mer än vad jag var då. Alltså jag gick runt med min kamera så här. Alltså i korridor. Alltså jag sket i. Men gud vad bra faktiskt. Ja men så att. Jag tror också typ att eftersom jag började när jag var 13. Det var ju typ när man började i sexan va? Sjuan, 13, sexan. Ja. Någonting. Nej sjuan. Ja sjuan. Ja. Eller alla var ju van med det. Mm. Alltså eftersom jag började. Hade jag börjat i liksom nian. Ja då hade det kanske varit lite obekvämare. Men vadå, du fick inte skit av läraren eller någonting? Jo. Aha, du fick det. Vad sa de då? Du får inte filma på skoltid. Du sket i det? Ja. Och du la ut det ändå? Ja. Nej men det kan du inte göra. Nej men exakt. Tänk om det syndes någon. Ja, det var ju det. Alltså elever har sagt att de inte vill vara med typ. Då blev jag jättearg och bara, fuck you! Alltså det var, nej. Men gud, då hade jag skämt. Ja, det gjorde du inte. Nej, för jag var dum i huvudet. Är det någonting som har hänt alltså på grund av kändisskapet typ i verkligheten typ att någon har kommit till där du bor eller något sånt alltså sånt som har hänt som liksom har varit alltså typ traumatiserande? Nej. Det var någon gång som vi trodde att det var för min TikTok och att min adress slog ut det på nätet. För då var det var någon som visade mig en video på när två maskerade killar satt utanför mitt fönster så här. Men det hade med något helt annat att göra. Då blev jag ju först rädd. Så vi ringde polisen och bara. Min pappa bara, min dotter råkar ha lite följare. Vi vill inte att våran adress ligger ute. Så här, vi bara, ah. Men nej. Det var sjukt. Har du varit med om något sånt? Ja, det har faktiskt hänt. Jag höll på att bli misshandlad en gång. Mm. Av vilken anledning? Ingen. De kände igen mig. Men varför skulle man misshandla för det? Jag vet inte, de var på bråkhumör. Det var riktigt jobbigt. Jag åker ju knappt kommunalt längre. Jag har åkt kommunalt några gånger. Sen, alltså det var typ 2017. Mm. Så det var länge sedan. Var alltså, du ensam? Nej, jag var med en tjejkompis. Och de var hur många? Typ sex. Men vad sa de? Eller vadå? Vi var i Målskandinavia. Ja. Och så hade vi gick förbi dem och tittade typ så här. Mm. Alltså man tittar på folk vanligt. Mm. Ja. Och sket i det var ingenting. Och sen kom vi till perrongen. Och så börjar de typ skrika och bara, åh det är du, så här, fan du är så jävla catfish, en jävla hora typ. Och jag sket ju ner mig. Alltså jag bara, oh my god, det här hände inte. Usch, vad elakt. Ja, satt de på mina videos när vi gick på tåget och det var alltså massa vuxna runt om. Ingen sa någonting. Och skojar. Nej, Jennifer som jag var med, jag är den som är tyst, att jag inte säger någonting. Men hon är tvärt emot. Att hon så här, alltså vågar säga något så dödar jag dig typ. Så att hon skrev ju till mig och bara, säger de ett ord till så kommer jag dampa. Och då skrev jag till henne så här, ta det lugnt för att det är bara en som kvar. Och då var det två tjejer, en satt bredvid mig och en satt bredvid henne. Och sen fyra tjejer som satt på sexsätet. De ser att hon skriver det här, tycker det är skitkul typ. Och börjar hålla på ännu mer. För att hon då skulle dampa? Eller? Ja, exakt. Och då så slår Jennifer ner hennes hand. Och då, alltså det gick på 0,1 sekunder. Nej. Och så bara... Då började hon bara, varför slår du mig typ? Och jag bara, oh my god, skjut mig i huvudet. Så vi gick ut därifrån, då försökte de typ lägga kroppen på oss. Så åkte vi upp för trappan och Jennifer gick före och jag stod kvar. Så då säger en av tjejerna till mig så att, se till din kompis att vi kommer misshandla sönder henne. Och jag bara, ja men du kan gå och säga det till henne själv. Så att då går vi upp och de två börjar knuffas typ. Och så går de panna mot panna. Och du vet, jag får panik. Ja. Så att jag tar den här tjejen och drar bort henne. Mm. Och då kommer någon tjej och drar mig i håret. Och drar ner mig. Men precis, alltså
innan allt skulle explodera, då kommer en tjej som satt på en annan vagn. Ja. Och ser bort dem och bara såhär, jag har hört vad ni har gjort mot de här tjejerna, typ såhär, stick härifrån, det är inte okej. Så tog hon oss i handen och gick med oss till Olsson. Nej. Usch, vad sorgligt. Mm, det var jävligt läskigt. Hur gammal var du då? Jag kanske 2017, 15 typ. Men det var jätteliten. Man får helt dåligt sam- Hur? Hur kan man vara så efterbliven? Jag vet inte. Alltså, och sen, elaka. Ja, sen dess, jag är livrädd jag för att alltså, gå förbi både tjejer och killar i gäng. Det, när jag sitter på tåget, alltså jag, ja för fan, det är inte kul. Sen har jag fått mitt hus ägget några gånger, men det är typ det. Ja, men det var det som vi hade att säga idag. Ja. Jag tyckte du var skitduktig. Du svarade på typ allt. Mm. Det var bra. Tack för att vi fick vara med. Ja, såklart. Ni får ju gilla om ni vill ha mer av henne. Så löser det vi det. Det vet vi inte. Jo, det blir. Det blir. Puss och kram. Puss och kram. Hejdå.